Snart smäller det, hörni, dags för premiär av Kronan på verket. Vårt nya tv-program där vi pratar sparande och privatekonomi med välkända och intressanta personer. Eller hur, Frida? Ja, det stämmer bra. I premiäravsnittet så tar vi ett snack med Mikael Bindefeldt och pratar om hans uppväxt, hans tankar kring barnsparande och varför han inte har några lån. Härligt. Vi ses. Vi ses.